Arean av ett parallellt trapez är 72 kvadratcentimeter. Höjden är 6. Så jag har ju klistrat in här. Så höjden är ju 6 centimeter. Och en av parallella sidorna är 15. Jag vet inte vilken, men jag skriver 15 här. Okej, hur lång är den andra parallella sidan? Det kan vara den också, men vi skriver att den här är vår x. Och för att kunna hitta arean, centimeter där också. Arean är lika med a adderat med b, parentes, multiplicerat med höjden, dividerat med 2. Som ni ser är att parallelltrapez är någonting att göra med lite triangel i alla fall. Det är kapad triangel om man ser så. Så det är därför vi måste dividera med 2. Okej, okay, då har vi, om vi skulle räkna x där då. Då skriver jag att vi har 72 är lika med a är ju 15 adderat med x multiplicerat med 6. Genom 2. Så om vi multiplicerar båda led med 2. Så har vi 144. Är lika med. Den här blir 1 nu då. Alltså 6 multiplicerar med 15. Det är 90. Och därmed 6x. Så tar vi båda led med 90. Så har vi 6x är lika med. 4, 54. Det där med 6, det där med 6. Då har vi x är lika med 9 centimeter. Så om vi skulle byta platsen på dem då. Den här är 15 centimeter. Det här är 9 centimeter.